Maria Bjurström, nu är ni några dagar in i årets Paralympics och det är ytterligare några dagar kvar tills du går in i tävlingen. Hur laddar du upp nu de sista dagarna inför? Ikväll och imorgon kväll så har de träning. Vi hade vår sista träning på tävlingsarenan igår kväll. Och det här är ditt första Paralympics som jag vet att du har tränat inför och drömt om länge. Motsvarar det förväntningarna än så länge att vara här? Ja, det gör det, säger Maria. Mitt första Paralympics och mitt mål är att göra så bra ifrån mig som möjligt. Hon reagerar. Maria säger att hon vet ju inte hur hon reagerar när hon kommer in på banan. Det är mycket folk, vi är inte vana med så mycket publik och så. Och Maria har ju en brasse i sin grupp. Så att de för ju ett stort oväsen och de gör vågen och de klappar. Och vi är inte vana vid det, så det är väl det som är där vi är lite fundersamma på. Men jag tror Maria är bra på att fokusera, så att jag tror det kommer funka. Det är någonting som går att förbereda sig på innan. Maria säger att hon har försökt, när vi sitter och tränar så har hon försökt att sätta sig in i situationen hur det kommer att bli när vi kommer hit. Men det är inte så lätt. Hur kom du i kontakt med idrotten från början? Maria säger att hon började på en idrottsskola i Linköping för funktionshindrade barn och ungdomar. Och via den fick man åka på en resa till Göteborg Open. Det är en stor rekryteringstävling. Och det var där Maria kom i kontakt med boccia för första gången. Och det var 2005. Mm. Och om någon hade sagt till dig då att du skulle sitta här i Rio de Janeiro idag och snart gå in i din första tävling. Mm. Vad tror du att du hade sagt då? Aldrig. Kommer senare. Aldrig, säger Maria. Det kommer senare. Vad skulle du säga, Maria, att idrotten betyder för dig som person? Det betyder allt, säger Maria. Det är en chans att få komma ut och tävla och resa och få vara med om spänning i tävlingar. Mm. Hur ser förutsättningarna ut att träna på elitnivå i Sverige, skulle du säga? Vi är ju bara tre toppspelare i Sverige och en kille bor i Kina och en bor i Malmö, så ska vi få riktigt bra träning så måste vi åka och spela mot dem. Så jämför man med de stora nationerna så de är ju många fler och de tränar ju mycket mer tillsammans, så att de har ju bättre förutsättningar på träningen än vad vi har. Mm. Så med de förutsättningarna så tycker väl vi att vi ligger ganska bra till i alla fall, internationellt sett. Mm. När man är runt här så är det ju väldigt mycket folk och besöker tävlingarna och arenorna, och den svenska mediebevakningen har ju trappats upp för varje Paralympics nästan. Tror ni att det påverkar intresset för sporten även hemma i Sverige? Mm. Okay. Jag hoppas det, säger Maria, för vi behöver fler spelare i Sverige. Som det ser ut nu så är vi bara 8-10 stycken som spelar och som är med på tävlingar. Vad skulle du säga till yngre personer i Sverige som funderar på att börja med parasport? Jag skulle säga att boccia är en bra sport, för där kan alla spela oavsett funktionshinder. Eftersom det finns många olika klasser och så att alla kan vara med.